Hej, jag heter Katinka och arbetar som antikvarie. Jag ska berätta för er om ett positiv som vi har i våra samlingar. Det här positivet är tillverkat i Stockholm runt år 1900. Och det har tillhört Djurgårdskalle, eller Axel Lindvall som han egentligen hette, och hans partner Emma. Kalle och Emma, de stod utanför Skansen och sjöng och spelade i mer än 30 år. De levde också i ett så kallat Stockholmsäktenskap, som betyder att man var sambos utan att vara gifta. Det sägs att när Kalle spelade så vevade han med den högra handen och han strök sig över sin mustasch och kastade slängkyssar till damerna som gick förbi med den vänstra. Emma var lite mer återhållsam men sjöng vackert och känslosamt. Om man lyfter på locket så ser man att det finns en handskriven låtlista på insidan. 10 stycken olika populära visor. Djurgårdskalle dog 1934 och Emma 5 år senare. Fattigvårdsnämnden skänkte då en del av deras tillhörigheter till Stockholms stadsmuseum. Positivet, tillhörande pall, insamlingsbössor och inte minst Djurgårdskalles lösmustasch.